Okej, det var en fredagskväll, samma sak som varje helg. Ladda upp med iskall bärs, några shots som mängder gräs. Så vi packar på det fattar ni med. Men i vanlig ordning så dricker man mer. Men nog om det, vad hände härnäst? Vi hamnade på någon hemmafest. Jag snubblade in, musiken var hög, jag såg ingenting, jag såg bara röd. Men vänta nu, vem står här bredvid? Bestämt en tjej jag sett på tv. Så jag gick fram och bad om en kyss, för den här primadonnan hon var ju så snygg. Läpparna möttes med något var fel. Jag tittar ner och vad är det jag ser? Jag kysste en grabb utav misstag. Tjejen från tv visade sig var en man. Hela lokalen bara stod där och stirra. Och herregud, jag håller med Johan Pan. Och det kändes dumt, det som hade hänt. Men det kändes bra, för han är ju känd. Jag kysste en grabb utav misstag. Så vad hände sen? Musiken tystnar, alla stirrar. Någon med kamera står och filmar. Allt jag ville är att försvinna. Men Johan Palm, han står och flinar. Poletten har nu trillat ner. En fjummig pojk är allt jag ser. Känner hur paniken kommer. Springer ut i trappuppgången. Hör hur folk skrattar och skriker grejer. Fan för killar som liknar tjejer. Springer så fort jag bara kan. Kan inte fatta att han var en man. Men sen slår det mig att han hade kysst. Var bra på det och det var ganska schysst. Har aldrig förut pussats med män. Men nu när det hänt vill jag göra så igen. Jag kysste en grabb utav misstag. Tjejen från tv visade sig var en man. Hela lokalen bara stod där och stirra. Och herregud, jag håller med Johan Pan. Och det kändes skumt, det som hade hänt. Men det kändes bra, för han är ju känd. Jag kysste en grabb utav misstag. Herregud, jag håller med Johan Pan.